Legenden Michael Burry ger sig på Caterpillar som rasar 7% på USA-börsen. Kan det spela över även på svenska verkstadsbolag som drivits upp på AI-temat? Vi får väl se när börsen öppnar. Det här är Börsfrukost. Välkomna! God morgon, det är den 2 juli och vi har i studion sällskap av Filip Wendt från Aktiespararna för att prata lite flöden, trender och marknaden. Jag tänkte jag skulle börja bara med att konstatera att i USA så var det väl ganska flat på de flesta indexen, även om Nasdaq var ner lite. Men det är en del bolag som ändå har rört sig och lite spännande nyheter. Jag tänkte vi skulle börja med att prata Caterpillar. Michael Burry, legenden, har varit ute och sagt att han tycker det här har fått en vansinnig värdering och man har fått en AI-värdering på ett verkstadsbolag. Vad tror du? Det kan säkert lägga någonting i det. De här semiconductor-aktierna både på emerging markets, 40% av emerging markets är semiconductors idag. I USA är 20% nästan semiconductors. Så det har ju fått en väldigt stor uppvärdering under det här året. I princip hela avkastningen ligger ju på semiconductors i världen idag. Ja. Så att gå emot det nu, ja, kan ju vara rätt, jag vet inte. Nej, men det känns som att många har försökt hitta teman som är utanför de här helt obvious bolagen som håller på med AI, och så har man värderat upp dem för att det finns en viss del i de här bolagen som har koppling till AI. Men han tycker att om man tittar på ett historiskt perspektiv också, så har de sprungit iväg lite väl mycket, och aktien tappade faktiskt 7% igår, så det fick ju ganska gott genomslag. Jag vet inte om det är så att vi kommer få se någon effekt på Stockholmsbörsen och på de bolagen som kanske Atlas Copco eller Munters eller något annat. Vi får se. Det var väl semiconductor som gick sämst i USA igår, mest mjukvarubolagen gick upp, och det känns som att det rör sig i olika teman. Så antingen så är det en hel sektor som går ner och så handlar man ner alla dem. Så jag tror att jobbar man med volatilitet till exempel, tror jag man kan tjäna mycket pengar på börsen. Men jag tror att gårdagens nedgång på semis, det var nog rätt mycket Facebooks utspel av att man skulle börja dela och att Apple skulle köpa semis från Kina. Samtidigt som då Korea har byggt ut kapaciteten. Men så tror jag också att då software gick upp, det är säkert att det ligger pair trades, det vill säga att man är lång semiconductors och kort software. Och går man ur sin lång position, ja då täcker man sin kort position och så får du de här rörelserna. Ja. Men att Caterpillar då ska ses som det kanske sista som rörde sig i den här cykeln, att först var det Nvidia och så vidare, och sen så blev det semi-cap equipment, och sen gick man så långt ner så att man letade efter Caterpillar, då har man nog gått långt. Ja. Och då faller även då, eftersom semis var nere, så faller en del asiatiska börser. Koreabörsen är ner 5%, och det här har man ju vant sig vid nu. Den börsen rör sig antingen 5 eller 10% upp eller ner, för att Samsung och Hynix väger så pass mycket i det här indexet, så att när de rör på sig så rör indexet. Nej, men om 40% av emerging market, så det är klart att det blir ju, när det är ensidiga flöden så blir det ju stora rörelser, framförallt om det är hög koncentration i en sektor. Vi ska ta lite nyheter bara som har kommit i Sverige. Vi tänker på Intrum har fått en ny riktkurs av SEB på 4,80 efter att de har räknat på utspädningseffekterna på nyemissionen, och det är faktiskt 40% upp från var aktien handlas idag. KNDS, ett av Europas största försvarsbolag, skjuter faktiskt upp sin IPO på grund av dåliga marknadsförutsättningar, och Rheinmetall är också ner 33% de senaste 3 månaderna, så där får vi vänta på den IPOn. Idag kommer det viktig amerikansk arbetsmarknadsstatistik som på grund av ledigheten faktiskt kommer idag, för att det är nationaldag på lördag, och då har man valt att släppa den här statistiken redan idag. Förväntningarna ligger på 113 000 nya jobb i juni. Och sysselsättningen har under de senaste 3 månaderna legat på 188 000, så man väntar sig en viss avmattning i den här statistiken som kommer idag. Och till slut, SKF ger sig in i robotsektorn genom att bilda ett bolag i Kina med partnern Leader Drive. Och de ska tillverka precisionskomponenter till robotleder till förkroppsligad AI. Och SKF ska äga 60% av det här bolaget, och de startar verksamheten redan i år. Det låter lite science fiction, men de ska alltså tillverka kroppsdelar till AI-robotar med svenskt kvalitetsstål. Ja, nej, men de är ju oftast duktiga och tidiga i sina satsningar, men jag vet att av smarta investerare så går man inte in i robotics ännu, därför det finns inte en killer application ännu för robotics, det är för tidigt. Ja, men Musk ska väl tillverka flera miljoner humanoida robotar, säger han.
Och det är ganska snart. Men apropå det här med att man sköt på en börsintroduktion. OpenAI har ju också valt att titta på att skjuta på sin börsintroduktion till andra sidan av årsskiftet. Ja, och nu läste jag att man vill ge bort 5% av bolaget till den amerikanska staten också. Ja. Det händer mycket saker i den där sektorn. Nu öppnar börsen, klockan är 9 och vi ska se lite vad effekterna är på de här nyheterna vi har sett. Börsen öppnar ner 0,4. Intrum är upp 4% på den här höjda riktkursen. Saab fortsätter faktiskt upp lite så att Munters, ABB och Atlas Copco går faktiskt ner en del. Munters är ner 2% och Atlas Copco går ner 1,6%. Om det beror på Michael Burrys temat eller något annat, det får vi osagt. Men lite svag börs. Jag tänkte vi skulle försöka kika på lite grafer som du har tagit med dig. Om vi ska prata på lite mer teman. Vi har den här första här som pratar om ränta mot tillväxt. Kan du förklara lite vad den innebär, den här grafen? Vi ska se om vi kan få upp den. Tack. Där har vi den. Ja, det här är ett ganska långt perspektiv och då har vi då i de två graferna så har vi den ljusare då. Det är nominell BNP, det vill säga inflation plus real tillväxt. Och den taktar idag i USA på ungefär en dryga 6% nivå. Det vill säga en nominell tillväxt alltså real tillväxt på 2,5 plus en 3,5% inflation. Och sen då den mörkare linjen, det är den amerikanska långa räntan. Alltså det vill säga en 10-årig ränta. Och den ligger idag på runt 4,5%. Och vad den här säger då det är att med en sån hög tillväxt så borde egentligen den långa räntan ligga på 6% och inte på 4,5%. Ja. Vad skulle hända med USA om den gick upp till 6%? Ja, då är det game over. Då får Michael Burry rätt. Ja. Och det är det oroväckande här. Och vi har sett hur känslig... Titta under hela den här Epic Fury, den här operationen mot Iran. Hur varje gång 10-åringen gick upp på 4,50 så backade Trump från någon aggressiv åtgärd. Så 4,50 har ju från administrationen varit en väldigt, väldigt viktig nivå. Då har man ganska lite margin of safety då, för det är där vi ligger ungefär. Och i med en stark sysselsättningssiffra idag på 115, men den amerikanska speedlimiten för ekonomin den är kanske mellan 0 och 50 000 jobb eftersom vi inte har någon invandring. Så att det finns en stor risk att räntan kliver över 4,50. Tror du att Kevin Warsh skulle våga gå in här och höja räntan faktiskt, om det behövs? Alltså han har ju bara att vinna på att köpa förtroende. Och det gör man genom att höja räntan. Och det gör han därför att det som är normativt för Fed, det är vad amerikanska tvååriga obligationer handlas på. Och den är på 4,15 idag. Och Fed Fund Rate, det vill säga man pratar om att höja eller sänka räntan, den är mellan 3,5 och 3,75. Jag tror att han skulle absolut kunna gå till någonstans 3,75-4. Det är 80% sannolikhet att det sker en höjning till september. Ja. Och då har vi 2 möten, det är juli och september. Ja. Vi får väl se vad det är för typ av data han kommer att titta på också. För att han vill ju förändra hela datasättet egentligen och titta på nya parametrar och liksom räkna på inflationen på ett annat sätt. Någon slags trueflation-sätt. Det är på tiden. Och jag ska säga så att nu gick ju The Maestro bort förra måndagen, Greenspan. Han var ju oerhört skicklig. Och han hade ju Knut Wicksell som sin stora idol. Det vill säga att man ska titta på vad marknadsräntan, den liksom räntan som ekonomin klarar att leva på. Och han höll hela tiden en viss realränta. Det enda problemet han hade i slutet det var ju att han lät 9/11 få så stor inverkan så då sänkte man till negativa räntor, eller realräntor i alla fall. Va? Och det var ju kanske det som gjorde att vi fick den här huskraschen till slut. Kevin Warsh, till skillnad från Powell och Bernanke och Yellen, är ju en marknadens man. Han är ju gammal parhäst med Scott Bessent från Druckenmiller. Och jag tror att de här är ju mycket, mycket mer respektfulla till marknaden. Och jag tror att de vill att marknaden gör höjningen och åtstramningen åt dem. Och därav också att de ser över vad det är för data de tittar på.
Så den här grafen visar egentligen att vi laggar lite i räntan. Om vi ska ha den här höga tillväxten så ska vi ha lite högre ränta också. Ja, och vi är nu i en inflationary boom. Och i en inflationary boom så funkar inte obligationer som en hedge i ditt aktieägande. Om vi ska gå över till nästa då, så ska vi titta på Kina och likviditetscykeln som du har med dig en graf på också. Och den visar ju att Kina har dragit sig ur ganska mycket av marknaden men är nu på väg tillbaka igen och ska liksom fylla marknaden med likviditet. Frågan är vad den ska ta vägen då? Ja, det här är ju jättespännande. Kina har alltså sedan den här Iran-konflikten drog igång stramat åt rejält för att hålla tillbaka import i Kina. Och sannolikt så börjar man öka på likviditetsinjektionerna igen. Och det vi såg när vi hade den här uppgången då under förra året och in i början på det här och fram till Epic Fury började, det var ju att emerging markets och råvaror och guld och silver var dit pengarna gick. Och med stor sannolikhet så tror jag att vi kommer få se det igen. För det har ju varit markant mycket sämre på många råvaror. Ja. Silvret har tappat 30%, guldet är ner 12% eller något sånt där i år. Så att... Men där är marknadens förväntningar att man ska använda sina reserver man har byggt upp för att köpa nu olja. Men det kommer sprida sig till andra sektorer också, misstänker jag. Absolut, ja, men det är därför som guldet har gått ner. Och kineserna har ju visat sig att kliva in och köpa olja på $65. Jag tror VTI var väl 67 och Brent till 70 och sånt där. Så att de ligger nog väldigt nära och nu börjar köpa. Och så köper de upp till 85-90 $ fatet. För det kommer väl också kanske stödja oljepriset på lång sikt. Som man förstått så har ganska stora delar av oljereserverna liksom gått åt under den här tiden. Ja. Och det ska fyllas på något sätt. Ja, och det är alla asiatiska ekonomier. Och det är det man ser kanske nu också, att de asiatiska valutorna har varit ganska svaga den här veckan. Och det är ju antagligen då därför att nu ska de börja köpa alla de här råvarorna som de vill ha. Och det spännande som är också nu det efter den här Iran-konflikten är kommer de här överskottsländerna att investera i amerikanska treasuries? Förmodligen inte, med tanke på att vi står inför en bear market i bonds. Utan jag tror snarare man kommer använda sina överskott till att bygga lager för att världen har blivit väldigt osäker. En tredje och sista graf då, det här med IPOer har ju varit ett tema som man kan titta på. Jag menar, tittar man på trenden här på IPOer så har det varit en stigande trend under ganska lång tid och den drar iväg ordentligt här under 2026. Och vi hade ju då den största IPOen någonsin förra veckan. Vad tycker du det är ett tecken på? Alltså det är ett väldigt tydligt tecken på att sentiment i marknaden är otroligt optimistiskt. Alla är i båten, den får absolut inte kantra nu. Ja. Och då passar man ju på att göra stora nyemissioner. Den förra toppen var ju 21 och det kommer vi ihåg vad som hände efter det. Då vände också räntorna från en låg nivå och började stiga. Och det kommer inte alls vara lika mycket som den här gången när vi kom ur covid och så vidare. Men räntorna är på väg upp. Många länder är på väg att höja räntorna. Och då passar man på att gå ut och göra stora nyemissioner. Och det är till och med så mycket så att folk bara kanske backar och säger att det är så mycket som ska efterfrågas nu så att det kommer inte få plats. Ja, jag blev ganska förvånad själv då när Sivers lyckas ta in 700 miljoner. Ett ganska oprövat bolag som fortsatt liksom gör förlust och som inte har så mycket liksom verksamhet. De har en pipeline som de kallar det för. Att de kan ta in 700 miljoner över en kväll så där, från svenska, det säger en del om risksegmentet. Absolut. Men man ska också veta att Goldman gick public 99. Det var bara några månader innan toppen 2000. Glencore gick public efter det att vi var nära toppen i emerging markets. Så de här stora, spektakulära IPO-erna, börsintroduktionerna, de sker på topper. Så med allt det här i bakhuvudet nu, var ska man, när du pratar med dina liksom uppdrag och dina klienter, var säger du att man ska ha sina pengar här närmsta halvåret, året? Jag tror att det man ska titta på det är kanske en barbell-portfölj
Det vill säga att det här börjar köpa råvaror och så vidare. Vi har allt från oljan, energiaktierna och så vidare. Väldigt höga direktavkastningar på energiaktierna. Samtidigt som man ser att i mer defensiva sektorer så börjar bredden i de här sektorerna bli bättre än i de här sektorerna som har lätt som tech till exempel och semis och så vidare. Så att du har lite mer defensiva aktier. Jag tycker det var intressant idag med de här rekommendationshöjningar i Ambea till exempel. Att Ambea ska gå ut och göra M&A. Det är ju också intressant i det här läget när vi har ett valår. När det finns mycket stor risk. Så defensivt, utilities börjar bryta upp. Alltså kraftbolagen, vilket är en del i den här naturligtvis, i traden. Och sen så har du de här råvaruaktierna. Spännande. Tack för att du var med idag och tack för att ni har tittat och välkomna tillbaka till Börslunch som börjar 11:15. Tack för idag. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.